Ulf Kristersson har ju låtit sig dras med under åren här nu. Först var det att man skulle inte samarbeta, samtala, samverka med Sverigedemokraterna. Det var ett heligt löfte inför valet 2018. Sen gick valet 2018 så var det helt plötsligt att man kan nog samtala. Nu säger man kan nog samverka. Det senaste var att vi ska ha sverigedemokratiska tjänstemän i regeringskansliet. Det var det senaste beskedet. Så med den här takten så har snart Kristersson utlovat en ministerpost till Sverigedemokraterna.